Hej och välkommen till Odlings TV. Äpplen, det har vi fantastiskt mycket goda av i Sverige. Mm. Och tyvärr så går de till spillo väldigt många ton per år. Och det är faktiskt så att vi skulle kunna vara helt självförsörjande på äpplen om vi bara tog tillvara på alla äpplen som vi faktiskt har i villaträdgårdar och så. Det var ju så här att vi delade ett klipp från en kille som hade då upptäckt det här med att det är vax på äpplena. Och han undrade vad det var för någonting och jag kollade upp det på direkten. Och jag har ju känt till det här ett tag, men jag kollade upp extra noga alla sorters vaxer som kan användas på. Och då är det så att de vanligaste som används är då bivax som då kommer från bin. Och har vi även carnubavax som kommer från en växt. Men den använder man också till bilvax till exempel. Och sen har vi även då källack som är godkänt som vax på äpplen. Och det är ju då från en liten insekt som kallas lacksköldslus. Och då är det de bygger små bon med ett sekret de har. Och så tar man tillvara på det här sekretet och gör ett vax utav det. Och det är där man kan då få på de här äpplena. Och man kan ju tänka sig då att det är många som äter de här och tror att det är helt naturliga äpplen, bara ingenting annat. Men många veganer då tror ju att de äter en helt vegansk produkt, men det är inte veganskt. Och även ett vax som är godkänt faktiskt för äpplen är stearin. Oj. Som då har en kommer från råolja från början, framställs från. Och det är godkänt att ha på äpplen till exempel. Köper jag ett äpple i affären, då vill jag veta vad det är jag köper. Då vill jag se vad det är för innehållsförteckning. Och är det vax på, då vill inte jag ha det faktiskt. Jag föredrar rena naturprodukter. Och jag tror det är säkert många som håller med om det också och vill ha det likadant. Så att vi ska ta en titt på vad det är för vax. Och vi ska tillägga också att äpplen har naturligt ett vax på sig. En tunn hinna vax som du kanske har känt om du har äpplen hemma. Men inte då så här mycket vax ofta som det är på den här. Utan vad man gör då är att när man plockar äpplena så lägger man det i ett kemiskt bad där man löser upp det naturliga vaxet på äpplet. Och sen så torkar man äpplet och sen så sprutar man på det här andra vaxet på efteråt. Så att det ska, och syftet är att det ska hålla sig längre och att det ska vara blankt och fint och så att vi ska köpa det. Då börjar vi här med ett tyst äpple. Sydtirol står det på den. Så börjar vi skrapa så här med en kniv. Det går bra med en vanlig kockkniv. Den ska vara vass då helst. Jag vet inte om ni ser det börjar ramla bort redan här. Och då är det så faktiskt att när jag har pratat med olika livsmedelskedjor så säger de själva att de inte vet vad det är för vax på sina äpplen som de säljer. Så där, det var det äpplet. Som ni ser så är det ju en mängd där. Och sen tar vi till grönt äpple som också är från Tyskland då. Då tar vi bort det gamla här så ska vi se om det är något vax på det här. Och här kommer det, ja, där fick vi bing. Och som sagt, det är inte, diskussionen handlar ju inte om ifall det är giftigt eller ifall det är bra eller dåligt. Det som det handlar om är att vi faktiskt har rätt att veta vad det är vi äter. Nu fick jag väldigt mycket faktiskt här. Det är till och med fastnat på fingrarna här. Vi ser om vi får loss det. Det har varit en stor mängd. Ja, det var nog ännu mer på den tror jag. Så, och sen har vi även ett svenskt äpple här. Ska vi se hur det går med den. Faktiskt så är det i stort sett ingenting här. Och det är ju då när de ska transportera äpplen långt från långt bort så behöver de då, påstår de då, ha vax på. Men det här svenska äpplet kan vi konstatera ganska snabbt att det här har nog bara naturligt vax. Det är pyttelite här. Så den tror jag inte de har tillsatt något extra vax på. Ja, ja, här ser ni då alltså så mycket som det blev. Och det här är alltså då, vi hade tre äpplen från början men det, allt det här vaxet kommer från två äpplen bara. Och varför vi gör det här är ju för att vi vill illustrera och visa att det finns saker i vår mat som vi inte ens vet om. Som företagen då tillsätter. Företagen själva kanske inte ens har koll på det. Och vad jag tycker är att vi har rätt som människor att veta vad det är vi äter.
Och vill vi välja bort vax så ska vi kunna göra det. Men som det är idag så står det ingenting på innehållsförteckning eller något sånt om vad det är för vax är. Och ringer man till olika de här kedjorna så har inte de själva någon aning om vad det är för vaxer som används. De säger bara att det är godkända vaxer, men som vet de inte mer än så. Så att vad jag tycker är att, tycker du att det här är lite konstigt att man kan tillsätta saker i maten utan att vi vet om det, så hör av er till de olika kedjorna. Ring till ICA och Citygross och Hemköp och alla de här. Och ställ frågor. Vad är det för vax på våra äpplen? Var kommer det ifrån? Är det animaliskt eller är det någonting annat? Våga vara lite obekväma. Och ställer vi frågor tillräckligt mycket så sker det ofta en ändring. Så lycka till med det.